Marcus. Lägg av. Jag stoppar upp telefonjäveln i röven på det. Går att göra något nyttigt istället för fan. Har du ingenting han kan göra? Ja, vi kan ha full sysselsättning. Ja. Se här. Det visar du gör eller? Ja, jag kan. Men jag ska få det så duga. Är den andra med sen? Den jävla ska bli så rent så han kan sitta här och äta funis. Ja, det var bajs. Det är ditt bajs, Marcus. Nej. Det är ditt. Skicka filmen till Linus sen då. Så börjar jag bli skitdöd, men jag är inte här. Hade du godkänt det? Ja. Säkert? Ja. Jag får ta lite till. Oj. Det märks att du har druckit. Han skiter på locket. Om du vänder den då. Vad heter han? Kapten Mugg? Vad heter han, va? Ja. Vad cool jo. Ja. Nu gick den sönder. Kuk. Det kostar en sån här sits. Tror du den gick sönder? Helvete med. De är inte billiga. Jag kan inte göra ett skit. Har vi någon mer sitsar? Mm. Nu blir den ju smutsig igen. Hur ska det vara, Marcus? Så. Det är du. Då får du bara trycka. Aj! Stäng av den där jävla kameran. Är du nervös?